Velkommen til Krimfestivalen og dette møte med Lars Kepler. Jeg heter Knut Gørvel og salgs- og markedsdirektør i Cappelen Damm. Og får lov til å være programleder med Keplers i dag. For snart 12 år siden på bokmessen i London var det en enorm oppstyr rundt en bok som het Hypnotisøren. Den var skrevet av et pseudonym som het Lars Kepler, og ingen visste hvem det var. 30 land kjøpte boken, alle måtte ha den. Og så lurte man på hvem i all verden har skrevet dette. Nå, da snart 12 år etterpå, har Lars Kepler solgt over 5 millioner eksemplarer i Sverige, og over 1,5 millioner, det er nesten bedre, her i Norge. Og da er vi så heldige at vi har fått med oss Lars Kepler fra Sverige i dag. Og de kom i fjor med Speilmannen i høst, og den ble Sveriges mest selgende bok, og her i Norge så ble den mest solgte oversatte krimromanen. Og nå, i god tid før påske, får du Speilmannen i pocket. Og som dere kanskje har sett nå, eller får se nå, så er det jo Lars Kepler er ikke en mann, men det er et par. Forfatterparre og ekteparre, Alexandra og Alexander Andoril. Hvordan i all verden henger dette sammen? Dere er altså pseudonyme Lars Kepler. Fortell. Ja, det er en lang historie. Vi kan forsøke å gjøre den kort. Ja, men vi var ju författare och vi var gifta, det är vi fortfarande, och vi hade 3 små barn och vi ville fortfarande, fast de är lite större, och vi ville väldigt gärna skriva ihop. Mm. För att vara författare, det är världens bästa yrke tycker vi, men det är också ett väldigt ensamt yrke. Så vi ville försöka komma över den där ensamheten och jobba ihop, för vi har alltid tyckt om att göra saker tillsammans. Men det visade sig vara mycket svårare än man hade kunnat tro. Alltså vi började med en barnbok för att våra barn var små och vi läste sagor för dem varje kväll. Så tänkte vi, det kan inte vara så svårt, men det var det. Det var väldigt svårt. Det misslyckades. Vi började bråka om... Alexander blev väldigt sur. Ja, men jag har ju min stil och mina metaforer, så jag måste ju hålla på dem. Ja, det blev väldigt svårt att samarbeta om Alexander vägrade ändra någonting. Vi fick lägga ner det, så vi försökte med en pjäs, för att Alexander har varit skådespelare i många år och jag har skrivit mycket dramatik för teatern, så det borde ju fungera. Men nej. Det blev nästan skilsmässa. Nej, nu överdriver du igen. Ja, det gör jag. Men vi har faktiskt ett fragment från det här pjäsprojektet har vi med i Paganini-kontraktet. Ja. Men egentligen var det ett stort misslyckande. Så för att inte ge upp, för det ville vi inte, så kom vi på idén att skapa en helt ny författare som inte var Alexander och Alexandra. Och då sa jag omedelbart att han ska heta Kepler i efternamn. Mm. Och det, från början var han faktiskt en hon som hette Lotta Kepler. Men jag vet inte, det fungerade inte på oss. Nej, men då kom jag på att det är Lars. Det är Lars han ska heta. Och det är en hyllning till Stig Larsson som på något vis vi känner att vi fick hans välsignelse på något vis att fortsätta. Så faktum är att Lars Kepler, den pseudonymen, var nyckeln till vår kreativitet och vårt samarbete. Och omedelbart började vi skriva. Ja. Så fort vi hade den så bara satt vi oss ner och skrev. Det var i princip en kreativ rush sedan dess. Nu. Vi kunde lämna våra egon och samarbeta. Och istället ge varandra så väldigt mycket impulser hela tiden. Så att det blir ingen skrivkramp, utan hela tiden. Ja, jag tänkte jag skulle höra lite om det, för det var inte en marknadsgimmick att liksom skapa ett namn. Det var ett nödvändigt verktyg för att dere nu har funnit en sån felles måte att skriva på. Absolut. Vi skickade ju in manuset till Hypnotisören anonymt. Mm. De fick liksom en sån här larskepler@hotmail.com var den adressen de fick. Ja, men vi tyckte att det var viktigt på något vis att manuset skulle få prövas objektivt, eftersom vi redan var författare och så vidare. Så, i sin egen kraft, så att säga, i sin egen rätt. Men vårt förlag reagerade omedelbart. Alla förläggarna på förlaget läste över en natt och bestämde sig för att ge ut boken och tog med den då till Londons bokmässa.
Och det, den har ju som sagt, som jag begynte med, hypnotisören, bara här i Norge har ju den sålt 250 000 exemplar. Den blev ju en vanvittig succé, och till och med har det skrivit en ny utgåva för på 10-årsjubileet, så lagde det en ny version av hypnotisören. Fortell lite grann om det. Ja, Black Edition som vi kallar den. Ja, men vi kände att nu har vi skrivit ett antal böcker, och att hypnotisören, vi ville att den skulle spegla, vad ska man säga, hur Keplers stil är. Ja. Det tog lite tag att hitta den exakta stilen som vi ville ha, och hypnotisören är vår debut, och vi tänkte så här att vi skulle bara ögna igenom den inför nyutgivningen då, men insåg omedelbart att vi har förändrats väldigt mycket som författare, och så började vi ändra lite små saker, och sen började vi ändra lite fler saker, och sen skrev vi om all dialog, och sen, och sen så skrev vi om hela boken. Ja. Alltså det är ju samma bok. Men vi har gjort den lite snabbare, lite mer Jona Linna. Ja, och till det, för i den första boken, eller första versionen, så är ju hypnotisören på många måter också utifrån titeln är ju huvudpersonen, men dere visste från första bok att det är Jona Linna som skulle vara genomgångsfiguren. Ja, det visste vi. Vi hade ju, när vi började skriva så insåg vi omedelbart att det här är så underbart så vi ska skriva en serie. Och då tänkte vi att varje bok måste kunna läsas som en standalone, fristående. Och för att det inte ska bli absurt heller, så måste vi introducera nya huvudpersoner i de olika böckerna. För allting i en serie kan liksom inte hända en enda person. Man kan inte låta, alltså, om hans barn kidnappas i första boken, då blir det konstigt om hans fru kidnappas i nästa, och hans morsa mördas i den tredje och så vidare. Det blir liksom, ja, han är ju en polis, och det är det som håller samman. Och det som är lite morsomt nu för oss många hundratusen läsare eller miljoner av läsare, så har vi ju följt Jona genom många böcker. Denne spejdmannen är ju den åttonde, och nu dyker det en hypnotisören dyker upp igen. Varför det? Ja, men det var dags för honom. Alltså det här är en spegelmannen i en sån berättelse som behöver en hypnotisör. Det är liksom en mörk psykologisk labyrint. Och det var så fint att få återse vår hypnotisör. Ja, vi har väntat på det och vi undrade hur han hade det nu för tiden. Och det var fint att se honom. Jag bara lurte på, vi ska inte avslöja mycket av handlingen, men kunde du fortalt lite varför han kommer med här? Alltså vad som sker och varför Jona Linna tänker att nu tränger jag hypnotisören igen? Absolut. Ja. Boken börjar ju med ett väldigt grymt mord. Ja. En kvinna som mördas på en lekplats mitt i natten i Stockholm. Så lyckas Jona spåra ett vittne via övervakningskameror. Problemet är att det här vittnet visar sig ha en allvarlig psykisk sjukdom som gör att han nästan inte talar och minns ingenting av det han såg, trots att man via kameran ser att han stirrar på mordet. Och därför måste då Jona kontakta sin gamle vän Erik Maria Berg för att försöka via hypnos nå in i den här personens minnen, och det är starten på en väldigt massa händelser. Och jag har ju en del fördomar, och jag har ju då tänkt att hypnose, det är bara något som förekommer i böcker, men det är så att det är hypnose sker också i verkligheten, att man, att politi också brukar det, eller är det? Oh ja, det är väldigt vanligt överallt i hela världen, i Sverige och i Norge. Ofta handlar det om att, vad ska man säga, hjälpa ögonvittnen att minnas saker som de kanske har glömt bort för att de blev rädda, och så vidare. Blockeringar. Precis, så ett chockat vittne kan inte strukturera sina minnen, utan är hela tiden förvirrad i det. Men via hypnos så kan man hjälpa den här personen att minnas det precis kronologiskt och dröja kvar vid vissa minnen där man kan hitta detaljer som kan vara fullständigt avgörande för polisutredningen.
Det går ju inte att använda det här i en rättssal förstås, det någon säger om hypnos. Men det hjälper utredningen vidare. Det är därför polisen använder sig av hypnotisör. Har du det själv prövd att bli hypnotisör? Ja. Alltså, min storebror jobbar som hypnotisör, så att jag har provat det. Det är väldigt trevligt. Ja, och det är det lurte på när man läser Spidermannen så... Så bruker nå hypnotisøren, jeg fikk litt inntrykk av, kan man også manipulere til på en måte en form for falske minner, eller konstruere en form for minne, eller? Altså, egentligen inte, därför att den som blir hypnotiserad är hela tiden medveten om vad som sker och styr hela förloppet själv. Men det går att lägga in vad som kallas suggestioner. Men det är ju ingenting som är hemligt för den som blir hypnotiserad. Så att, ja, i praktiken så kan man säkert lura någon precis som man kan bara genom ord lura någon person. Att efterhand tro sig ha minnen av någonting som de inte varit med om. Det är klart att det finns en rent teoretisk möjlighet, men det är ju... Det finns ju inget skäl för polisen att göra det. Du, så tänkte jag på att vi må snacka lite om hur de faktiskt jobbar samman. För de skriver ju Skandinavias kanske mest spännande krim. Och då tänkte jag, jag har ju diskuterat med Hjort Rosenfeldt för exempel som ett annat författarpar. Alltså hur de jobbar. Och det hörs ut som på en väldigt annan måte. De har liksom var sina delar och sånt, men... Med dere så er det vel en slags sånn total symbiose. Kan dere fortelle hvordan dere jobber? Ja, det börjar ju med en idé. Att vi får den här idén som vi känner är så pass komplex att vi kommer att vilja skapa en hel bok av den. Ja, så pratar vi, diskuterar den. Allt vårt skrivande är baserat på samtal, att vi hela tiden talar om intrigen, om karaktärerna och utvecklingen av berättelsen. Och så vi börjar med idén och så blir den större och större ju mer vi talar. Då börjar vi strukturera med små papperslappar som vi lägger på golvet eller hänger upp på en vägg. Det beror på var vi befinner oss. Så vi kan överblicka varje karaktärs varje val genom den här berättelsen, vägval. Och inte förrän vi är helt klara med intrigen så sätter vi igång och gör all research som måste göras, som vi också gör tillsammans. Och sen sätter vi igång och skriver. Och då sitter vi sida vid sida och skriver och skickar text till varandra. Ja. Alexander skriver ingen färdig text utan vi liksom jobbar med varandras text hela tiden. Ja, vi ser oss lite som jazzmusiker som sitter och jammar. Att ibland är det en av oss som kör akkorden och andra som kör ett solo och så byter det hela tiden. Och det är ju så att du skriver ju fryktligt spännande, men är det då så att den ena av dere stopper litt, nå synes jeg det kjempespennende, og så sender dere mail til den andre, kan du dra det ytterligere videre, eller hvordan gjør dere? Nej, men jeg tror at några saker är så viktiga för oss i varje fall, och det är att vi vet exakt vad det är för historia, alltså vi skriver på samma bok. Jag tror det är därför det här med plotten är så viktigt, så det ska ju inte komma några överraskningar. Att det ska bli spännande, det är vi ju överens om. Liksom. Men det är klart att det kommer överraskningar ändå när man skriver. För även om man har planerat väldigt mycket så börjar ju allting leva när man väl skriver. Så att man har ju en intrig och en massa papperslappar. Men sen sätter ju karaktärerna igång och gör vad de vill. Då får man hänga med. För de struntar ju de här lapparna som jag har på väggen. De bara talar på sitt sätt. Och då, det är klart vi överraskar varandra ibland och ibland. Blir det också fel förstås, då får vi repa upp väven igen och gå tillbaka. I Norge så har det varit en debatt i det sista om att krimromanen, och kanske särskilt någon av de svenska också, deras är för bestialska och grusomme. Vad är deras kommentar till det? Alltså debatten, vet vi inte vad det är för debatt, men alltså, vi hatar våld, vi är rädda för våld, och vårt skrivande handlar egentligen om att hantera våra rädslor. För att det är trots allt optimistiska böcker. Man reser från kaos till ordning, från rädsla till trygghet, från orättvisa till rättvisa. Och
För oss är det det viktiga. För att världen är ju full av våld. Det kan vi inte ignorera. Vi öppnar en tidning och varje dag ser vi de mest fruktansvärda saker som människor gör mot varandra i verkligheten. Det är vi rädda för. Och jag tror också att det här... Dels är denna genre innehåller brott. Den innehåller mysterier. Den innehåller liksom upprörande händelser som vi ska... Liksom själva underhållningen så att säga, handlar ju just om att försöka förstå. Jag tror att vi är väldigt så här... Vi försöker förstå våldsamheten och bristen på barmhärtighet. Och vi tycker ju då att det blir ju bra. Att det är det som är, vad ska man säga, tryggheten man har som författaren. Ja, man tar sin läsare i handen och går liksom genom den mörka labyrinten. Så, precis som vi litar på att Jona ska lösa de här fallen, så vill vi att läsaren ska lita på oss. Vi kommer att gå igenom det tillsammans. Det är den ena saken. Det andra är vår research. Vi gör extremt mycket research och vi beskriver våldet så som det ser ut. Och det tror jag kan vara skrämmande, men vi vill verkligen inte försköna våldet. Vi vill visa det i sin värsta form, för det är bara fruktansvärt med våldet. Ja, och i efterordet på Speilmannen så fortäller det också om att... Nettopp, altså en krimroman, selvsagt er den til for å underholde, men den kan også sette fokus på viktige problemstillinger, og det denne gangen handler om seksualisert vold. Og det er jo en fryktelig situasjon i hele verden som dere der tar opp. Yes. Så er det jo. Det der behovet hos visse mennesker at forsøke å eie andre mennesker er kanskje den absoluta kärnan av den här berättelsen. Att man faktiskt tar sig den rätten med våld. Mm. Och sen tror jag också att vi försöker ofta beskriva saker och ting ur offrets perspektiv. Ja, det är en fråga om empati. Vi känner starkt för offren, och det är klart att det blir skrämmande läsning, och det ska vara skrämmande. Ja, och apropå det så huskar jag då det sist det var här i Oslo, så spurte jeg dere om at jeg hadde lest noe om at Alexandra, dere brukte leiligheten deres i de første bøkene som liksom en del av bøkene. Fortell litt om det, at du ble redd for din egen leilighet. Ja, det var Alexandras gode idé. Jeg tykte det var en veldig bra idé at vi skulle använda vårt eget hem som modell for hypnotisarens hem, helt enkelt. Men sen så hände det så hemska saker. Så jag fick så här tvångstankar. Att jag vaknade varje natt och tänkte att ja, nu är det någon som har tagit sig in i vår lägenhet. Och jag fick gå och känna på dörren att det var låst varje natt. Och till slut så fick vi sälja vår lägenhet. Vi kunde inte bo kvar där. Det är lite konstigt. Är det nyttigt att skriva det här? Jag vet inte. Nej, men det där gör vi inte om. Men när vi skrev Kaninjägaren så använde vi istället vår grannes hus. Det var jättebra. Det var mycket bättre. Och han märkte det dessutom. Ja. Han kände igen sitt hus. Men... Har han blivit ängslig i sitt eget hus där, eller hur går det? Han är inte där så ofta nu, måste jag säga. Faktiskt inte. Nej, og så snakket vi også om at du er jo gammel thai-bokser, Alexander, og jeg hadde hørt da at ikke sant, dere har, som dere sier nå, dere har mange grusomme detaljer overfor offrene, men dere har også mange action-scener hvor det skjer slossing med og uten kniv og så videre. Og da fortalte du at... Du var alltid Jonna på en måte, og så er den som vant. Fortell litt om hvordan dere gjør det i praksis. Ja, men det er jo så, som det kanskje enda som er litt ojemt i vårt skrivende, at når vi prøver ut fighting-scener, for det er veldig komplisert å skrive bra fight-scener, for det er mye kraft, rørelse, energi, man måste få, det måste stemme, så vi prøver alltid det, fast veldig långsamt. Men där är jag då lite bättre på närstrid än vad Alexandra är. Och eftersom Jonas ska vinna så får jag ju vara Jonas. Jag får alltid vara den där hemska typen som försöker. Men det actionscener
bygger på liksom tydliga riktningar. Att försöka liksom med ord beskriva actionscener. Någonting som är väldigt fysiskt med ord. Det är intressant. Det är en utmaning och vi tycker väldigt mycket om det. Och så blir ju vi som följer dere otroligt glad varje gång det kommer en ny och överrasket av den stora intrigen och sammansättningen. Och jag tänker, hvordan gjør dere den delen av jobben? Altså, alt begynner med en grunnleggende idé, eller hvordan, hva skjer? Hvordan kommer dere i gang med en ny? Ja, altså, det bruker jo være så at når vi avslutter en bok, da skriver vi veldig intensivt. Ja, de siste veckorna er galna. Ja, det finns et sånt uttryck i Sverige at når hästarna nærmer sig stallet så börjar de galoppera. Ja. Og det er lite så med oss når vi börjar närma oss att vara färdiga med en bok. Så då struntar vi i allt. Ja. Alltså vi diskar inte, Nej. Vi tvättar inte, vi bara skriver. Och det blir väldigt mycket hämtmat och så här. Mm. Men sen när vi är klara, då måste vi städa. Ja, och då blir vi helt utmattade och känns det som att nu kommer vi aldrig mer skriva en enda mening i livet. Vi gav allt i den boken och nu är det färdigt, tyvärr. Så då sätter vi igång och städar och bär kartonger till återvinningscentralen och allt sånt där. Och sen så plötsligt så och kommer det. Och bara efter någon dag så är någon av oss som säger, ja men har du tänkt på, tänk om det här och det här sker. Ja, intressant, men ska inte det där ske istället? Ja, och så börjar vi prata och då har vi oftast en ny idé. Och då, sånt som i Spejlmannen så är det ju, det är en ganska komplicerad struktur, så är det alltså sånn som det mordet dere fortalte litt om nå i sted som starter det, eller er det, det som er den grunnleggende ideen, eller er det liksom en større ting? Nei, det er oftest en kjerne i historien som er mer som et hjerte, bruker vi kalle det. Så det er ikke liksom et spesifikt mord, utan det er en komplikasjon, någonting som uppfattas som mystiskt i berättelsen, men som vi då ska hitta lösningen på. En hjärta, en motor. Ja. Nu har det alltså kommit 8 Jonar Linna-böcker och jag blir alltid bekymret av sådana som ska sluta med serier. För exempel Sjövall och Vallö skrev bara 10. Jag hoppas inte dere har den samma sån upphäng på att de måste sluta på ett eller annat tidspunkt. Nej, alltså vi tycker det är så fantastiskt fint att få skriva de här böckerna om Jona Linna och Saga Bauer. Det, just nu efter Spegelmannen var det så här att vi fick en idé väldigt, väldigt snabbt att komma igång. Så vi är fullt igång med att skriva Jona Linna nummer 9 här. Bara vi hoppas att vi får fortsätta länge till. Ja, och jag har ju alltid varit bekymrad för det, att det är ett äktepar och att det kan vara... Det er ikke alltid lett å være et ektepar, så hvordan er det når dere, hvis dere ikke har det så bra eller krangler, går det bedre da å sette seg ned og skrive, eller blir det dårligere arbeidsdager av det? Eller dere har aldri dårlige dager? Ja, altså, det er klart at alle mennesker krangler, så å si, da og da. Mm. Men jeg tror at skrivandet er veldig bra for äktenskapet också, att skriva ihop. För att, som vi talade om förut, så handlar vårt skrivande om att ha ett pågående samtal hela tiden. Och är man van att tala om allting i en berättelse, så kan man också tala om andra saker. Och lösa problem genom kommunikation, genom att samtala. Det tror jag, att ha med sig det, det tror jag har varit väldigt viktigt för oss. Jag vet att du inte önskar att snacka om nya böcker, för då har du en lite sån slags övertro på att det kan bli ödelagt, men när kan vi förvänta att det kommer en ny? Ja, alltså vi skriver ju för fullt. Ja, vi är på kapitel 21, 22 ungefär i den här historien. Ja, vi har väl typ 100 kapitel i våra böcker. Ja, så att det... Ja, det är en bit kvar. Men det är en väldigt bra historia. Ja, det... Tycker vi? Ja. Det må jeg i hvert fall si at vi gleder oss på vegne av alle, så tusen takk. Jeg håper at etter koronaen at dere kommer til Norge med den nye boken, og tusen takk for at dere var med på Krimfestivalen. Underbart å få komme til Oslo. Jeg elsker Oslo. Ja.
Tusen takk for det. Og til dere der hjemme, jeg håper dere ser på flere filmer her på Krimfestivalen. Det er masse fine intervjuer med både internasjonale og de største nasjonale krimforfatterne. Tusen takk for i dag.